frikort i förhållande. Är det bra? Hallpass. Hallpass. Ja, precis. Vad slags frikort pratar om nu då? Att bara ha någon som du får din liksom what it. Nej. Fuck buddy. Fuck buddy. Nej, det är någonting med regelbundet tror jag. Ja. En, du får göra någonting. Om du får chansen med den här personen så är det okej. Är det det du tänker på? Ja, men man ska inte ta någon kändis då. Det är ju skit liksom bara, men Jessica Alba eller någon så här. Man ska ju ta typ bara, men du tar grannen då. Det är ju lite mer troligt. Ja, men du får han på tredje våning. Jag vill att det inte ska vara troligt att det händer. Du kan inte ha någon som du känner. Jag känner, det var jag. Ja, men nu, jag har förbjudit mig att snacka om det här. Men det är lugnt, det är lugnt. Jag kan fråga om du vet själv, men det är lugnt. Min tjej sa, vad med min är Brad Pitt? Och jag bara, ja men min är grannen. Okej, då blir det lite skönt. Ja. Finns det kändisar som är så outstanding så att de blir automatiska frikort även om man inte har nämnt dem? Typ alla borde ju skryta om deras flickvän har haft ett engångsligg med Zlatan. Med Zlatan? Fan. Nej, ja, nej. Zlatan är alltså inte ett automatiskt frikort. Men typ, jag skulle säga Johnny Depp eller Brad Pitt. Ja. Om de hade knullat, då skulle jag säga mamma fan. Ja, jag hade ju klickat av Anton, jag sagt. Ja, fan. Ja. Det heter en källning. Ja, men vad fan, det kommer inte bli arg. Nej, hoppas du filmar lite i alla fall. Bildbevis. Jag tror det inte. Nej. Det här var någon fan med dog. Men Zlatan är inte en sån. Men fan, han är ju... Dum i huvudet. Nej, men han är ju... Nej, äckligt. Jag skulle bli sur. Jag skulle bli sur? Ja. Det skulle vara som att ligga med den lokala pizzabagan, eller vadå? Ja, hans efterblivna son. Ja, jag har packat på bollen. Hur kan du vara så jävla rik, Zlatan? Jag packar lite på bollen. Kan du säga så? Älskar du Zlatan eller? Ja. Fan. Förlåt. Det finns ju ingenting Johan inte kommer säga när vi sitter där. Det finns ingen gräns för vad Johan kan säga. Jag tror på att man dör om man rör honom. Alla dina kvinnoförnedrande skämt har passerat mig, men nu är jag sårad. En noshörning och Zlatan måste ha en likhet ändå. Vadå? Vadå? Ja, det tror jag att ingen ser vad du gjorde. Nej. Ingen kan räkna ut den. Om det finns kvinnliga fripass, det är klart det måste finnas. Mm. Varför ska du? Nej. Du ska vi svara på. Ja. Ja, vad är din då? Jag sa för övrigt inte att Zlatan skulle vara ett frikort. Jag sa att han var ett automatiskt frikort. Bredvid frikortet. Mm. Men vad är din... Om du fick välja en tjej då som liksom var den här... Slut Jessica Hallen, ska man ju säga. Mm. Du. Vad skulle du göra? Men inte hon, nästan dvärgväxt. Nej, för man... så kort är hon inte. Alltså hon är ju skitkort. Jag vet inte. Ja, men varje gång du tar upp ett kvinnligt exempel, Johan, så nämner du Jessica Alba. Ja, det gör det. Ja. Alltså, du har ja, nämnt henne 100 gånger. Ja, men, om jag ska bara snacka som känns här, så Whitney Houston, hon är dött nu. Ja, men lyssna nu. Ja, men, nej, men det är inte det. Nej, men lyssna nu. Lyssna nu. Hon var med, hon dog ju för vad var det, några veckor sedan. Nej. Men det här är smart nu, lyssna. Ja, och hon... Jag har precis gjort klart en film då, som kommer släppas i sommar. Mm. Fattar du hur mycket folk det måste, som måste komma och se den filmen? För att hon är med den. Hennes sista film. Vad fan bara, har det med frikort att göra? Vadå, ska du knulla henne bara för mycket pengar som du drar? Nej, men jag tänkte såhär, men det måste ju vara ganska jävla smart nu.
Det borde finnas att mycket tjejer att ragga på. Du menar va? Som... Vad är det med frikort? Du menar att hon... frikort här. Du menar att det var en smart affärs att hon dog? Ja. Som Hugh Hefner i den här Batman-filmen. Va? När han spelade Jokern. Han dog ju också där. Det blev ju skitsuccé. Vem dog så? Vem? Hugh Hefner? Nej. Heath Ledger menar jag. Hugh Hefner borde ju vara död. Du måste tänka innan du pratar, Johan. Ja, det är inget kul. Men du sa ju fortfarande inte det. Nej, jag kommer inte på heller. Kommer du inte på någon snygg tjej? Jag kan killa. Det kanske är enklare för dig. Emma i 7B. Har du sett den eller? Vad säger du då, Anna, om vi kopplar bort Axel som inte kommer på något? Nej. Om frikort. Då ska ju vara en kille då förstås. Ja. Alltså Sveriges sexigaste man, det vet ju vem det är. Fast han är bara 1,74 lång. Men vad? Men han är ändå sexigast utav dem alla, det är Dregen. Ja, men okej. Okay. Om vi tar någon mer internationell som har tillgång till dusch.